Men ja, den där beach ser man ju gå solet. Ja, men jag kan faktiskt ha Junka logo tanline. Det är hot girl summer. Jag vill en hot gå Junka. Mån inte är det. Jag är solig mellan team och bäller. Mot upp. Mitt helva. Vad är det på att bivastan? Det bara virkar i funken i värsken. Det är i funken. Det är i funken. Kolla om du är läggrad av lagun. Lä. Fint bad min.